Det har kommit en rapport som talar om strålande tider för trådlösa headset i USA. Den pekar på att man har sålt 900 000 enheter hittills i år och det är rätt stora volymer. Det är upp 22% mot tidigare år och i dollar räknat så är det en 8% större marknad. Och som vanligt när det är en ny marknad så här på detta området, 85% av intäkterna går till Apple. Och det är ju då deras airpods, de här små lurarna. Och jag har naturligtvis sådana, jag älskar dem för vardagsbruk. För resebruk så har jag de här, som är lite större och lite klumpigare. Som inte kallas för true wireless eftersom de har ändå lite sladdar och sådär. Men de är noise cancellation. Vilket betyder att de dämpar omgivningsljudet på ett alldeles fantastiskt sätt. Men det var egentligen inte det jag tänkte prata om. Utan jag tänkte att vi skulle fundera lite grann på ett par saker här. Till exempel hur Apple ofta driver utvecklingen på de här områdena genom att helt enkelt plocka bort saker. Vi har touchat vid ämnet tidigare. Det blev ju ett stort uppror i, i hela den här Iphone-världen när Apple bestämde sig för att plocka bort 3.5 mm uttaget Så att vi kunde inte trycka in våra gamla vanliga hörlurar i iPhonen längre. Och det var ju naturligtvis inte för att man ville att folk skulle använda lightningkontakten till sina lurar utan det var ju för att man ville sälja airpods. Och det vill man ju inte bara göra för att sälja airpods utan det är ju för att man har en allmän så här idé om död åt sladden. Och det tror jag är riktigt. Men det är andra saker som är, är spännande runt det här när vi inte har stora bulkiga headset utan vi, vi pluggar in dem i öronen istället och, och slipper sladdar och de är väldigt diskreta. Och det är att de kan börja göra nya saker. Jag nämnde de här till exempel. De kan ju redan brusreducera. Så att de är väldigt duktiga på att plocka bort omgivande ljud. Nästa steg är naturligtvis att lurarna istället kan lyfta upp saker och ting. Alltså inte hålla undan brus utan lyfta upp tal till exempel. Så att du kan sitta i en stökig restaurang och så kan du få eh, bättre eh, koll på vad folk pratar om. Eh, du kan översätta i realtid. Eh, det finns idéer om och. och prototyper kan vi väl säga på hur vanliga lurar kan använda Google Translate för att göra en realtidsöversättning. Men det finns också särskilda lurar som The Pilot till exempel. Där du helt enkelt tar den ena av din, dina lurar, du har två stycken sådana här trådlösa instoppade och så tar du den ena och lämnar över till någon annan och så sköter den realtidsöversättningen mellan er. Klarar ett antal språk som engelska, franska, spanska och så vidare. Och, och mer kommer naturligtvis. Men ännu mer än det, när du har lurarna i öronen hela tiden så kan de ju passa på att mäta rörelse och puls och sådana saker. Det finns till exempel ett par lurar som heter The Dash som också är prototyp just nu. Men de har en väldigt avancerad CPU, alltså en processor som i princip motsvarar den du har i din iPhone. Och den har 27 sensorer så att den kan verkligen mäta och väga och kontrollera allting i din omgivande miljö och en koppling till Watson. Alltså till IBMs stora artificiella intelligensmaskineri. Vilket i praktiken betyder att, ja ni är med här så. Men det finns en sak till som jag tycker är spännande i det här död mot sladdarna eller död för sladdarna, död åt sladdarna konceptet. Och det är ju hur vi nu börjar röra oss in mot trådlös ström också. Vi kan säga att hela den här trådlösa trenden eller rörelsen, den började vi egentligen med, med wifi. Alltså att, vi, att våra, vi behövde inte en nätverksladd i datorn längre. Och sen så har det då på riktigt rört sig mot att våra lurar och interaktionen med datorn är trådlös och kontaktlös. Alltså att vi inte behöver tangentbord för vi pratar med maskinen och vi behöver ingen sladd. Nej, med vi rör oss mot lägre friktion mellan oss och maskinen. Men fortfarande så har vi ju ett sladdträsk hemma. Vi har sladdar för att koppla ihop vår telefon eller vår kamera med datorn. Men det blir ju mindre och mindre av det också. Som nu till exempel när jag sitter och sänder här så har jag kamerans sökare i min iPad här. Alldeles trådlöst naturligtvis. Så att jag kan se hur utsnittet ser ut och att allting fortfarande är okej okay och starta och stoppa inspelningen och sådär. Men samma sak är det ju med den här lilla kameran. Eh, när jag ska överföra bilder från den till min dator så gör jag det trådlöst. Och nu är laddning på gång. <håg> eh, man kan köpa en trådlös laddning, <håg> man kan köpa trådlös laddning på Ikea till och med. Och, och mer är på gång där. Men det där ska vi prata mer om en annan gång. Det jag vill att du ska fundera på nu bara, det är hela det här konceptet av alla sladdar och trådar du har runt omkring dig idag. Tänk bort dem och känn vilken frid du får i själen.